Hej hej, Mattias här. Välkommen till den här kanalen på YouTube som handlar numera om min passion som jag följer. Att starta ett eget kreativt företag för att producera video. Och den här första veckan när jag gick ner i tid på mitt vanliga jobb och ökade på i mitt eget företag blev inte riktigt vad jag hade förväntat mig. Det jag håller på med här är helt enkelt att dokumentera det som händer och sker och framförallt hur jag resonerar och tänker för att längre fram kunna gå tillbaka och titta på hur allting var när man så småningom har glömt det. Kanske också att inspirera dig eller någon du känner till att följa sin passion. Vi vet ju ännu inte hur det går för just mig, men vi har väl sett andra som det gått väldigt bra för och kanske andra också som har dragit lärdomar. Jag hoppas kunna bjuda på det under resans gång. Och så här första veckan så trodde jag väl kanske och hade kanske hoppats på en annan typ av video än den här. Men det faktum är att jag faktiskt gjorde en första video som jag skrotade halvvägs in i produktionen. Vi kan väl kika lite grann på det under tiden som jag pratar här. Time to go to work. Det var så att det var första dagen jag skulle in på det nya kontoret och jag var riktigt, riktigt peppad. Filmade en massa klipp och jag var väl helt enkelt lite grann för speedad för att det här skulle bli bra. Men det finns också en annan förklaring som jag tänkte komma in på nu. Och det är att i grunden är jag sådär sjukt peppad som jag tror att du redan vet om du har sett mina senaste videos. Jag ser verkligen fram emot att få göra det här och att jag ger mig själv chansen att följa min passion. Men jag såg det också som ett tillfälle när man ändå förändrar sitt liv att sluta med nikotin. Efter 25 år som slav under det här så tänkte jag att nu är det ett tillfälle att ge upp snus. Och det gjorde jag, men som du kanske vet eller har egen erfarenhet av så har det ett pris också. Abstinensen suger tag igen och man får de här topparna när man både blir frustrerad och inte riktigt vet vad man ska ta vägen. Det ska man hantera samtidigt som man är sjukt pepp och positiv på att komma igång och göra rätt saker. En tredje grej som jag inte hade räknat med men som jag kanske kunde ha räknat ut att det i alla fall var en riskfaktor just i den här perioden utav året är björkpollen. Jag är nämligen sjukligt allergisk mot just björkpollen. Generell allergi har jag i grunden, men det kan jag hantera med hjälp av tabletter och nässpray och ögondroppar och så vidare. Men när björken blommar, eller vad det nu heter, exploderar i naturen, då är det nästan lika med att man är död. Så det som hände den här första veckan, det var helt enkelt att alla de här tre känslorna tog över min kropp samtidigt. Och det måste jag säga att det var sjukt svårt att hantera den här i grunden stora peppen och sugenheten på att dra igång saker och ting. Frustrationen, paniken över att nikotinet inte vill lämna kroppen. Och samtidigt det här då när kroppen går in i en slags viloläge för björkpollen. Så alla känslor på en och samma gång. Men jag tänker så här att när jag väl har klarat mig igenom det här, ta i trä om det nu är över, så kommer jag gå ganska starkt ur det här. Men utöver det där, alla känslorna som bubblar i kroppen, så har det varit väldigt mycket att komma igång, ringa samtal, boka in möten och börja fundera på hur man faktiskt lägger upp och planerar sitt liv som en entreprenör eller egen företagare. Det är ett annat mindset som ska till och det får ta den tid det tar. Den första veckan för mig som egen företagare var inte riktigt normal, tror och hoppas jag. Tack för att du tittar och hoppas du fick med dig någonting utav det här. Om inte annat så är jag tillbaka nästa vecka, förhoppningsvis med helt andra saker just då. Glöm inte att prenumerera om inte du redan gör det. Klicka gärna tummen upp om du gillar videon. Och så syns vi här om en vecka igen. Ha det bra så länge. Yeah, I get up.